Sankt Knuts kyrka i Lund tog sig bruk av församlingen vid högmässan på palmsöndagen 1973 och ritades av Sten Samuelssons Arkitektkontor AB i Lund. Kyrkan har fått sitt namn efter den danska engelska kungen Knut den store som blev helgonförklarad efter sin död år 1086 i Odense. Kungen hade stor betydelse för staden Lund och skänkte även stora jordegendomar till domkyrkan. Kyrkan liksom stadsdelen ligger på historiskt intressant mark. I början av 1000-talet hölls här en årlig marknad, Tre Högas marknad som tycks ha varit den mest betydande marknaden i det dåtida Danmark. Denna marknad var en väsentlig orsak till att Knuten Store år 1019-1020 lät anlägga den kungsgård med myntverk som blev upprinnelsen till staden Lund. Kyrkan har som kännetecken sitt 13 meter höga tak. Arkitekten ritade också altare, dopfunt och predikstol speciellt för Sankt Knut. Utsmyckningen av fönstret ut mot vinterträdgården som kyrkan fick 1975 har utförts av keramiker Gabi Citron Tengborg från Lund. Man ser korset omgivet av törnen. Från korsets mitt strålar ljus ut och törnesnåren blommar. Materialet i fönsterutsmyckningen är olika stengodsleror. Samma konstnär har också gjort ljusstakarna på altaret och krukorna i koret. Tavlan på södra väggen hämtar sitt motiv från Jesu möte med några av sina lärjungar vid Tiberias sjö efter uppståndelsen. Tavlan var ursprungligen ett tävlingsförslag av konstnärinnan Ellie Hemberg från 1938 vid utsmyckningen av Skogskyrkogårdens kapell i Stockholm och hänger här som en deposition från Skissernas Museum i Lund. Kyrkan har också en ikon föreställande Knuten Helge sittande till häst utförd av ikonmålaren Haug Nordsjö i Arvika. På södra gaven hänger ett klockspel som 1980 inköptes till kyrkan från Ystads Som inledning till gudstjänsterna spelas det en melodi som komponerats av församlingens dåvarande kyrkomusiker Lisbeth Andersson.